Hej allesammans! Nu har jag skannat mig på min Tanita-våg och resultatet var 1,5 kilo neråt. Jag är jättenöjd och jag har tittat min matdagbok och har legat på runt 130 gram protein per dag under hela veckan. Så att jag fortsätter med det en vecka till för att kolla. Jag är lite skeptisk att jag kan äta så mycket protein och fortfarande tappa vikt. Så jag försöker med på det igen då. Så att, det är nog jättebra med tanke på att jag inte kan ut och röra så där jättemycket på mig på grund av mina knän då. Men snart så. Hejdå!